Hallå. Tjena. Och god helg, vill säga. Tredje sessionen med Metal Gear. Jag slänger lite saker som ligger här. Skräpar. Hej Quip. Så. Raiden, here we go. Ska försöka komma ihåg vad vi gjorde senast. Men jag ska väl försöka ta mig härifrån, va? Eller? Vad gjorde jag senast här egentligen? Det var han som fick känna på tidning förra gången. Va? Hur kunde han... Jag vet inte vad som hände där. Sluta ducka! Så. Jag gör så här att jag ringer en vän. Tjena Roleshi. Kommer du ihåg vad det var jag skulle göra? Jag ringer och frågar. Get out of Shell 1. According to Ames, the president is on the first floor of Shell 2's core. Cross the connecting bridge from the north side of Strut D to get to Shell 2. That's where you need to go. Nej, förlåt. Du man kan ringa en vän och fråga. Looks like you've lost your balak. Bort. Så. Jag ska ut härifrån helt enkelt. Easy as that. In i hissen. Hoppas att det går. Skit! Du såg inte det, va? Nej, du såg inte det. Jag tror han missade nog det. Han bara, Hö! Han står inte i hörnet. Clear! Det tog lite tid bara att scanna av, så att säga. Stabilt. Rövhatt. Hej Peter! Kan jag få åka härifrån? Tack. Nej. Så, och. Så bättre ha på sig än detta. Ja, jag har ju fått level 3 keycard. Det var det jag fick ganska nyligen, va? Det är det som gör det möjligt att jag kan gå vidare. Ska vi se, jag ska försöka ta oss ut här utan att... Nej, det var lurt. Mycket folk blir det. Strypljudet är gött.
Send a replacement guard for the area. Så här. Ja, en vakt nere. Ja, men va. I need some help here. Jag som bara vill ut genom dörren. Så, ut genom dörren. Vi forcear detta lite grann. Det var definitivt en brunlämning det där. Jag vet inte vad vi ska kalla detta. När man är jagad av vakter, lägga sig ner på marken och vila lite. Vad kallar vi det? Det är där du är. Tjena, går nästan lunch, ja? Aj! Aj. Nu är det massa drones. Och vad gör man när det kommer drones? Man lägger sig ner. Kan jag finta bort lite grann så här kanske? Mm. Har du inte käkat frukost än eller tjej? Det är vad jag tycker om drones. Så något mer skit här. Okej, vi tittar på den här då. Strut D är väl den som är uppåt. Där kan jag ta mig över till Shell 2. Mycket fina glasögon. Det tackar jag för, Peter. Men det var värst. Skit i det. Jula! Inte jula. Jula in i ett ligg. Jula in i ett ligga. Jula in i liggpose. Ja, bra, jag kan dra ta. Är det någon annan level 3 dörr vi har sett? Jag vet att det finns level 5 dörrar någonstans där nere. Level 4 later. Attans! Så, vi kör lite domino med er där. Det var här level 5 var. Ingen kan skjuta med nya hjular. Precis som att piruettmannen också. Vamp, ingen kan skjuta han piruettar. Raiden. Hade jag bara sett namnet och inte hört det uttalas så hade jag nog kallat han för Raiden. Eller? Yeah. Får inte glömma heller att jag har ju en hel pornstash också som jag hittade. Har tid med er. Blöder jag? Ja, det är. Just det, här finns det level 3-dörr. Det minns jag allt. Okej, så spanar han här. Jula! Eller rondat, eller vad det nu heter det där.
Och det är Niklas som man behöver honom, så han kan förklara vad det där heter. Det var nog level 3 där så jag springer in på där. Story. Ja, lite bomber och skit här. Raiden, can you hear me? Pliskin, where have you been? Checking around. I'm in Strut H right now. How's the situation over there? We have a lead on the president's location. Where is he? Shell 2 core, the first floor. I'm cut off from the core where I am. It's a mess here. All right, I'm on my way to Shell 2 right now. There are IR sensors in place on the connecting bridge between Shells 1 and 2. If you break the beams, the Semtex will go off. Yeah, I heard them talking about that. Target the control units and destroy them. Make sure you don't shoot the Semtex. Kan du bara frysa What do skiten? the control units look like? Take a look with your binoculars. Det där är väl Semtexen? That's the Semtex. And that must be the control unit. En liten fin radar. PSG-1, är inte det snipergevär? Har man kunnat få det innan detta kanske? Jag klarar mig fint med min sån här. Jag gillar den andra bättre där man faktiskt ser ordentligt rödpunkten. Vad är det nu? Raiden, you haven't destroyed all the control units yet. Use the first-person view or the sniper scope to look around. Det känns som jag saknar sniper. God morgon! Ja, det är okej. Raiden! Det här är lugnt. Jag vet. Jag saknar snipergevär. Jag kommer inte kunna sikta på långt avstånd och ta dem där. Tror jag. Så, det innebär att jag måste ut på sniperletar-resa. Någon som har några input på vad snipergevär finns. Kartan visar ju inte riktigt vart jag har varit och inte har varit. There's somebody there. Who's that? Dans. Finns det några dörrar på det här stället, tror jag? Där är ju till den nästa strut. Ingen dörr där under, nej. Ska vi gissa? Finns det en armory eller en warehouse eller något sånt? Dining hall. Transformer room. Pump facility. Warehouse. Material distribution facility. Kan det vara så att det är i varuhuset? Och där finns det en level 3-dörr, kanske. There's somebody there. Han är pissed. Enemy fire. Nej, inte fire! Enemy throws.
Extrem säkerhet ska vi ha. It's the enemy. I need help. Skit! Kan inte en pojke varför springa i fred? Jag tänker att vi kollar igenom de här och så notar vi ner om vi ser några dörrar som vi inte kan komma in i. Well. Man är lite körd alltså när man blir påkommen så här. Om man inte bara sticker ut. Come in. Right. En liten rolig grej är att i ettan är också sådär det uppdraget. Stick tillbaks och hitta ett snipergevär någonstans. Och här är ju ingenting. Who's there? Ingen. Ja, det är inga dörrar här som jag inte kan gå in i alla fall. Nope. Jag har ju sett en person som hade ett snipergevär. Han på taket på andra stället. Han blir lite förbannad. Nu skiter i. Springer ifrån. Att han sniperkillen står på det taket, det kanske är en hint till att det kan finnas där. Vem vet? Nej! Där nere finns inga dörrar, va? Nej. Det är ingenting här heller. Ja, jag kommer snart runt på andra sidan. Olivolja. De måste ju klara sig ett tag. De som jobbar här. De måste nog äta sin olivolja, det tror jag nog. Olivoljerigg kanske det. Det är det. Spelar på PS3. Här kanske vi kan ta oss någonstans. Eller inte. Precis. Jag tänker på havsoliverna. Helt enkelt. Jag antar att det är de ni tänker på också. Havsoliver. Här nere går inte att ta sig längre, va? Nej. Det finns inga dörrar här uppe heller. Om man pressar sjögurka. Är det som är pressgurka som ni snackar om det? Det är när man tar sjögurka och trycker till lite grann så det kommer ut olivolja. Har jag förstått det rätt nu? Nice. Mina matlagningsskills är på topp. Här finns väl inget extra rum heller, va? Vi tar den.
Tobbe Fix förklarar mat, kommer den heta den kanalen. Sambandet, undertiteln är sambandet mellan sjögurka och olivolja. Och du kan inte ana vad som hände sedan. När pressgurkan kommer in. Jag har något här. Skit i det då. Prästgurka? Tror det är nog lika mycket prästgurka som det finns prästost. Kan du förklara varför det heter prästost? Vem är prästen som gjorde osten? Och varför är prästosten stark? Level 3. Som av en händelse. Handgranater är bra att ha. Skott. Ja, vi är i warehouse, så som jag tänkte det skulle vara. Tjena, bababoy. Intressant det där med FF7-remaken, för att de kan ju ha backat på hela den grejen med att det ska vara episodbaserat. Jag vet inte. Är det kloster? Är det därifrån det kommer? Spännande. PSG-1. Use your PSG-1 to take out the IR sensors control units. Head to the connecting bridge between shells 1. Ja, jag vet vad jag ska göra. Ja, jag tänker trappistmunkar. De kan ju sin skit alltså. Det kanske är ett liv. Att bli en ost- och bärsmunk. Vilken sorts munk skulle ni vilja vara? En vaniljmunk, syltmunk eller en ost- och bärsmunk? Vad är 10:e mjölk? Det är ett nytt begrepp. RGB 6. What is RGB 6? Huh? Tionde mjölk är den som folk betalar i kyrkoskatt. Och då hällde de mjölk i kollekthoven. You got one. Everyone, watch your back. Send the replacement guard for the area. Understood. Reinforcements are on the way to Strut F. Intensify the level of security. Jaha, det är mjölkskatten typ. Kyrkan tog mjölkskatt. Jag förstår. Så pappa Alriksson, jag tolkar det som att sex, mat och dryck är ditt syfte för att leva. Det är väl syfte så gott som något. Undrar om det finns sexmunkar också. Eller om vi kommer in på såna här konstiga sekter då. Nej, jag visste att det gick att få ut den. PSG-10, det är väl Tranquilizer Sniper va? Alltså om vi tänker så här, vi ger ju bort en tredjedel av det vi tjänar idag i skatt. Typ. Så 1/10 förr till kyrkan istället för staten. Det var bättre förr. Ta 1/10 av min mjölk. Det låter bättre än ta 1/3 av mina pengar. Eller?
Precis. Ta en tredjedel av mina pengar men aldrig en tiondel av min spelsamling. Man kanske betalar till staten också. Kanske. Ja, det låter som att vi kommer in på Maslows behovstrappa här. Nej, nej, nej! Jag tänker att typ kyrkan mer eller mindre var staten på den tiden. Så därför så kanske de inte hade någon extra statsskatt. Nu får ni kolla upp det här. 1/10 av mjölken gick till kyrkan. Check. Hur var det med statsskatten på den tiden? Kungen måste ju ha sina pengar också, såklart. Åh. Så den stora frågan är, var det bättre förr? Kyrkan och staten har väl tävlat rätt hårt i vem som har haft mest makt genom åren. Precis. Det var bättre förr när det var sämre. Det är nog en sanning som många har svårt att inse. Bättre att byta religion bara. Det är det de säger. Nej, nu blir det för dyrt. Nu byter vi religion. Det är väl samma religion dock, men... Ska vi inte säga någonting. Jag är uppväxt på kyrkoskatt. Tänk den. Min pappa är ju präst, så att jag är alltså uppväxt på kyrkoskatten. Fan! Lugna ner dig. Just det, jag har ju knark. Jag ska stoppa i mig. Raiden! Okej, var är knarket? Där. Kolla! Hur mycket bättre det går när man har fått lite knark. Har jag missat något nu? Där inne ser det ut att vara någon skit. Där är någon skit också. De där spränggrejerna som är där inne, har de en kontroll, tror? Är det någonting under? Här är ju inget. Ska vi tro att det är säkert nu? Vi testar. Inte säkert. Raiden, are you all right? Answer me. Raiden! Det finns någon sneaky någonstans.
Förlåt. Sköt en fågel. Se på den sidan. Nej. Det är där borta där inne då, men jag vet inte riktigt om det finns något kopplat till den. Om inte den där uppe är något skit. Och det är ju en sån med. Lurifax, nu då? Men helvete! Right. Are you all right? Answer me. Raiden! Sneaky, ja. Japp. Det var ju inte meningen att skjuta fåglar. Okej, vi börjar med den. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så flytta på fåglar. 7. 8. Okej. Det är 8 stycken där. Men är det här en till? Nej, den är paj. Kaputt? I think. Kaputt. Vi spränger hela skiten istället. Kan det vara närmare på något sätt? Eller typ där borta eller något? Eller här? Åh! Jävlar vad sneaky. Det var 9. Något mer? Ska vi tro att det är en 10 jämnt eller? Vi testar det. Right. Are you all right? Jag har inte spelat Witcher 3. Raiden! Jag har velat göra det jättelänge, men det tar ju sån förbannad tid. Jävla 100 timmars spel liksom. Vem har tid med det? Räknar vi ändå. 1. 2. 3. 4. Det vet vi. 5. 6. 7. 8. Va? Nej. Raiden! Kan det vara så att jag får inte skjuta den? Jag måste skjuta den... Sändaren först. Jag råkade nog skjuta fel. Vi tror på det. Jag glömde jag räkna, men jag har ju koll på dem nu. Nähä. Vad är det? Raiden, you didn't get all the control units. You weren't thorough enough.
Take a good look at the airborne cipher. You can see the control unit for the IR sensor. The control unit is right above Cypher's camera. Avoid shooting the camera at all costs. Looks like if a Cypher is shot down, the resulting signal will trigger an explosion. Jag märkte the whole det. bridge would blow. Target only the control unit on the upper part of the Cypher. Aim for the blinking light. Sorry, birds. Åh. Stå still. Oj, shit. Jag lovar att det sköt ovanför. Right. Are you all right? Käften, Snake. Answer me. Raiden! Okej. Då gör vi så här. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Asch. 9. Nu har jag tagit 9 stycken. Jag tror att det är 10. Tror. Men den sista ja, det är väldigt konstigt här nu att Snake vet att det har sprängts. Men samtidigt inte. För att det är en time paradox. Det är inte förrän i 3:an man kan göra en time paradox. Det är någon som har någon förslag. Inget jag kan se neråt. Okej då. Bakom flaggan är ju sneaky som fan. Jag ser den. Åh! Så ibland så kommer den upp. Tack. Tack, falukorv. 10 stycken jämt var det alltså. Ja, men ja. Raiden, I found us a ride. I'm all ears. One of the enemy's Kasatkas. Is it in good shape? Full tank. I'm heading for Shell 1 Vi kan säga det, now. Guess. What about that Harrier? It's not on the heliport here. Good. I'll set this one down there then. Can you cover the hostages? They're being held on level B1 in the core. Pliskin, you didn't happen to find any other places where hostages were being held, did you? No, nothing like that. Okay. How many hostages are there? There's a few short of 30. 1 dead and several wounded. The Kasatka's cargo area will hold 13 max. What about the other Kasaka? I sabotaged it. It can't come after us if it can't get off the ground. We'll have to make 2 trips. Can you fly a Kasatka? I have a pilot who's flown the civilian model, the KA-62 in VR.
There's not a whole lot of difference between the military KA-60 and the civilian model. Cleared for takeoff. Raiden, let me introduce you to my partner, Otacon. Otacon? Hey, Raiden. Nice to meet you. Intruders! Over here! Damn! Raiden, I'll talk to you later. Colonel, I need some answers from you. Who exactly is Pliskin and his partner? I know what you're thinking. It keeps coming back to Shadow Moses. And now this Otacon. AKA Hal Emmerich, PhD, a Shadow Moses survivor. Rose? Snake and Otacon both became fugitives after Shadow Moses, wanted for acts of terrorism. An anti-Metal Gear organization. They sabotaged and destroyed countless Metal Gear units throughout the world. And were responsible for the incident 2 years ago that necessitated the construction of the Big Shell. Snake and his partner aren't terrorists. Jack, why are you defending them? I look back on what I've done here so far, and things like training and sense of duty alone won't get you through a sneaking mission like this. Jack, are you okay? You need something higher. I can't think of the right word, but it has to be pure will, backed up by courage, or ideals, or something like that. Yeah, whatever, I'd Raiden. stake my life on it. The solid snake that saved Shadow Moses couldn't turn into a terrorist. Maybe that's true, but they went down with that tanker 2 years ago. We even recovered Snake's body. And the DNA test results on the body say it's him. Jack, I know what you're saying, but Snake is dead. He can't be here, not even as this Dr. Hal Emmerich. But that also means that he can't be the terrorist leader behind this thing. Så det är tyskarnas fel. Falukorv är tyskarnas fel också. Jag äter semilunch här samtidigt. I've been waiting for you. A messenger from the Patriots. Where do I know him from? So you're the boss around here? No, not just around here. I'm the boss to surpass Big Boss himself. Solid Snake. No, that is not Solid Snake. Fixa han Snake. What a pleasant surprise, brother. Save it. You brother of mine. Don't say you've forgotten me, Snake. Snake? Right, take cover. Stop impersonating him. Brother, I'm a whole different game from Liquid. Musklerna han ut det precis. Solidus bara, jag måste skydda munnen. Tjing! Munskydd är jätteviktigt, men panna och överdrift på huvudet, ingen fara. That the best you can do, Snake? Sant. Did I get it? Alltså jag vet ju, Liquid är ju flytande och Solid är ju solitt. Två olika former av hur
finns ju även is och plasma, det är de 4 formerna som materien kan ha. Men vad är solidus? Vad ska det ens betyda? It's the Harrier. Det kan väl vara i ångform också. The world needs only one big boss. I'll drown you fools for interfering. Right. This is the Stinger missile launcher. The Kasaka can't stand up to the Harrier. You have to shoot the Harrier down. Snake, we got company. I'm counting on you. Ja, men det har jag koll på att såna plan funkar. Finns. Oj, oj, oj! Stinger! Jag vet fortfarande inte vad min RGB 6 gör. Aha. 6 grenade launcher. Jag ska stingra dig. Oj! Så ditt flygplan är inte så bra. Inte så cool som du tror. Akta på det, Snake. Ska jag skjuta Snake också? Nej, det verkar dumt. Nu var det seg för den. Sopar är ett revamp på Liquid, eller Solidus. Vad lägger sig och hovrar över mig? Var är ni då? Nej. Oops. I'll let you go out in style. Nej. Det är precis en sån som Arnold hade i den. Jag gillar den. Try dodging this. Får du dra. Håller du hus? Ah!
fixade Snake. Trött på honom. I'll let you go out in style! Vem var det som gick ut i stil? Nice, Peter. Var det chocolate chip pannkakor du skulle göra också, eller? Ska han ha en iPatch nu? Som riktiga Snake? Eller Big Boss menar jag. Nu kommer Ray. There's something coming up. Jag tänker att det här är typ som Mega Shark vs Giant Octopus. När hajen hoppar upp och tar ett plan i luften. Det var det som hände nu. Väldigt Son of the Enders, det är den där, ja. Jag sköt typ 15 Stinger-missiler på dig. Och det enda som hände var att han skadade ögat lite. Fick lite grus i ögat. Fab! Go! Plopp. Jesus. It's running on water. It också. Raiden bara, okej. Vad hände precis? Raiden, you all right? Yeah. How about you guys? Barely managed, but we're all right. The chopper? We need some time for repairs. Oh. The president's all yours. Okay. Can I ask you something? What? Are you the Snake? They said you were dead. No, not me. There are still too many things I need to do. Snake, you're a legend, and that's why I need to ask you this. Legend? A legend is nothing but fiction. Someone tells it, someone else remembers, everybody passes it on. I'm here because I was assigned to this mission, not because I want to. If I could, I'd be out of here in a second. How could you come back to all this? Why keep fighting? There's something my best friend said to me once. What? We're not tools of the government, or anyone else. Fighting was the only thing I was good at, but at least I always fought for what I believed in. What about the DNA results from that body? That was Liquid's body. He and Snake are identical on the genetic level. Liquid? A deception, for our own protection. We stole his frozen body from some organization. Kind of a hassle, though. That's all there is to it. Are you two really an NGO? Insofar as we're a non-profit organization of civilians advocating a cause, yes. The cause happens to be the eradication of Metal Gear. We work on our own, but it's a cause worth fighting for. Why would you stick your neck out for something this risky?
That's the way I used to look at it 4 years ago. I was holed up in the middle of nowhere in Alaska, drinking too much. We have a responsibility to the coming generations, to the world. What responsibility? To keep track of the mistakes we've made as a species. We need to remember, to spread the word, to fight for change. And that's what keeps me alive. You think you can change the future? Nah, I'm not as arrogant as that. What you do isn't grassroots activism. It's more like terrorism. I admit that. But our group, Philanthropy, received some information. A new Metal Gear prototype was being developed here, and terrorists were planning to raid the facility. The information came from a very reliable source. So you're here to... We're here to stop all that. But I also have a personal motive. Looks like the terrorists have his sister in the big shell. We're here on our own, not under anyone's orders. We have our own battles. Otacon's here for someone. I'm not. This is a military mission. Jack, are you all right? Just barely. You almost gave me a heart attack. Sorry, it wasn't intentional. I know that, and I know I need to stay stronger. Say a prayer for me, Rose, so I can come back. You will make it back. I'm with you all the way, remember? That means a lot to me, you know. I'm going to save the data, okay, Jack? Okej. Vi sparar. Colonel, Metal Gear's already gone active. It's not too late. You can still prevent a nuclear strike by securing the president and preventing password confirmation from taking place. Get to the president. He's in the core section of Shell 2. I'm checking the satellite images. Looks like you can get to the core from the other side of Strut L. The core hasn't gone under yet from what we can tell. Follow the railings down, then jump onto the pipes. The only viable strut in the outer perimeter is the L. That attack just now doesn't make any sense. It's like they have no more use for this place. Colonel, you were monitoring the codec calls. That man was the real Snake all along. Maybe. Maybe? Don't let your guard down with him. Why do you say that? Because they were never a part of the simulation. They're an unknown factor. You can take your simulation and... We're out here, we bleed, we die. Calm down. I suggest that you do, Raiden. Even if that is Snake, that has no bearing on your mission. Colonel, you and Snake used to be on the same side. I don't understand. I read about you and Snake in the Darkness of Shadow Moses. I don't give a damn what that piece of trash said. Do you get me? Okej. Vi gittar härifrån. Kan vi kanske... Alltså, vad fan? What the hell happened? Raiden! Raiden! Jag tänkte jag skulle liksom kravla mig ut där, ner på... Och här blir ju inget... Nej! Känslig du var då! Raiden! Jag behöver ju ut på det röret Is där. everything all right? Raiden! Raiden! Det går sådär va? Raiden, what's wrong? Raiden! Raiden! Follow the pipe to Strut L, sa hon ju. God damn it. Jack, what's going on? Answer me! Jack? Jack! Det är inget här på den här sidan va? Jag tänker att man skulle liksom kunna gå armgång ut på den där. Men nej. Oh. Nej, man måste göra så här.
Kan man få en skugga under sig kanske, så man vet vart man är? Visa att vi är rakt nu. Det är dödsvatten, vet du. Jack, Fågelskit! what's going on? Answer me! Ah! Jack! Jack! Har man ingen liksom putsduk eller någonting i sitt inventory så man kan putsa bort fågelskiten? Ska jag gå runt den. Dodga fågelskit. Dödsfågelskit. Så. Upp, hoppa. Nej, det gick inte. Där så. Nu kom det eld där. Nej. Det är ingen eld där innan. Nej, men! Jag tänkte hoppa runt lite grann. Jack! Så att han skulle sluta brinna. Så gjorde han ut. Det här är det svåraste i hela spelet hittills. Precis. Vad är vatten jag sökte? Nu ska vi träna. Jag har lite pull-ups. En till kan vi få in. Åh, hej då. En till. Jag tror dock att man måste typ upp i 100 eller någonting. Åh! Kolla, det brinner inte här nu. Men jag kan ju fortfarande inte komma upp. No. No! Jack, please answer me! Jack! Nu bara lubbar vi. No. Det tog inte. Jack, När jag please tryckte på hoppa answer me. upp-knappen. Jack! Satans. Japp. Lugnt och fint. Här springer vi lite. Ja, ni kom. This is not a pretty sight. Är det bird crap överallt, eller? Really? Han kan ha kallat mig ful, ja. Jag hoppas att de inte kan träffa mig här. Så kommer det hela. Åh, gud. Sluta bomba på mig. Han är rätt bra. Peckade en fågel på mig. På mina händer precis. This isn't happening. Jack, you have to answer me. Jack! Inte hela vägen tillbaka som början, va? God damn it. Ja, det lär det varit. Det är som hönorna i Zelda.
Ching ching. Jag med. Hurry up and check the situation. Ja, stingers. Lite overkill kanske. Precis, gidrar inte med dödsvattnet. Eller ja, det är olivolja då, kommer vi fram till. Som kommer ifrån pressgurkan. Presssjögurkan. Den är rätt skillad. Tur. Checkpoint. Vem sover? Ja, ni sover. Det är störigt nu det här spelet. What's wrong? Raiden. Det gick bra. Gud vad de ska hålla på och trilska runt sig så här. Så där hade inte jag velat gå där. Speciellt inte med all olivolja under. Ja, jag ska stingra fiskmåsar sen. What? I'm going to go in my pants. Det är bara... Det är lugnt. Right? Ja, men... The enemy has already entered the nuclear launch Ja, jag code. brukar hälla i Secure the lite olivolja. president before they can confirm and finalize the code input. The president is on the first. Det får ju ner vattenbubblet. Så det inte kokar över. Men... ja. Jag tänkte att han skulle säga någonting när jag stod där i. Random konstig grej att göra alltså, det där. Mycket kiss var det han, ja. Rejäl stråle. Se vad de har. Drones. Jo, det är precis det. Kojima hade verkligen fria tyglar. Han har ju alltid haft sånt flummigt. Så. Ching ching. Var är jag nu någonstans? Där borta. Ja, jag kan nog ta mig in där, men... Så vi kunde stå ut L först.
Nej, vad var det här då? Level 5. Okej. Får jag komma in i källkår då? Tjaff, tjaff. Det ser inte ut att vara någon... Ja, den är paj. Så är det så, och så är det så. Inga skitfiskmåsar nu. Jajamän. First floor. Här renar de luft. Ifrån all olivoljeånga. Olga, Snake, he's here. In Shell 1. My father had some unfinished business with him. Olga, calm yourself. Du har redan fått spöet av honom, Olga. Har du glömt det? Personal feelings. Then screw your plan. I've been waiting for this day for 2 years, and I will send him to the bottom of the ocean, right next to my old man. High voltage currents on. Vi måste hitta en radiostyrd The door stays shut unless missil, the va? president manages to take out that circuit panel from inside the room. And it's no job for bare hands. All right. Come back immediately. One more thing. What? We leave for Russia when this business is done. I want half the money for that. Of course. That was part of the agreement. We start living for ourselves after. If there's anyone who wants to stay here, I want you to take good care of them. Gladly. Gerlukovich soldiers are the cream of the crop. It's time they went free. What happened to rebuilding Mother Russia? The old man is dead. The world is a different place now. It's your life. Just as a reminder, I'm going to say this again, one last time. Hon pratar med Shalashaska, va? Don't try anything on us. The feeling is mutual. Eller? I'm in front of the room where they're keeping the president. Everything all right? No sign of flooding, but I can't get close to the door. The floor is electrified. Don't test it. You'll Bra, be då vet du hur man baking. får koka pasta. Any suggestions? Remember the Shadow Moses VR training? Take out the circuit panel? Right. But there's no way into the room. Try ventilation ducts. Yeah, I think I see one. Look for a remote control missile launcher. You can guide it through the duct into the room. Then target the circuit panel. Got it. Right, but make sure you don't hit the president. Nej, gör inte det. President is wired with nanomachines. If we know the frequency, I can raise him. We've tried that repeatedly, but there's no response. It looks like the walls have a built-in radio shield. So that's why Ames lost contact with him. If you need to confirm his position, you can log into the node. Understood. Locate a remote control missile launcher first. Var då? Ska vi börja med att lura ut, var är jag ens? Okej, jag kommer in här. Om det är samma layout. Det verkar inte vara samma layout. Nikita är det precis det jag behöver. Där har vi en ventilation duct. Där. Jag skulle vilja ha en datamaskin också. Skit också. Ja, robotarna bara drar runt där. Här var det pipe. Press med Z. Tänk om det inte finns någon. Spelet bara slutar här.
Ja, nu var det slut. God lördag! Visst är det mysigt med så här? Jag gillar att streama så här, mitt på dagen streams. På lördagar. Ska vi gissa att Nikitan finns på en annan våning? Ja. Vi glider ner här. Jag tror inte behöver någon knark. Mine detectors. Nu. Jag har sig. Vad har ni annars för er på en lördag som den här då? Har ni kvällsplaner? Vad gjorde ni igår? Alla hjärtans och allting. Jaha, du körde en alla hjärtans fylla, helt enkelt. Det blev inte värre än en halv flaska vin för mig igår. Vad är det här på kartan, tror? Is? Swim about. Colonel, B1 is completely flooded from what I can see. You'll have to swim through. I'm fine with swimming. Stroke the water and move forward by pushing the punch button. Push it in rapid succession to swim faster. Change your heading with the left stick. Up will take you up, down takes you lower. Left and right to face those directions. Det var det du sa förra gången jag var i The vattnet. O2 gauge will... Jag vet hur man gör. Han är så tjatig, den här gubben. Nu är det frågan om jag ska ta in här först. Oh, ching ching. Aj. Det var inte lätt det här. Jag tror jag försöker inverta i huvudet. Ja, det gör jag. Jag försöker inverta i mitt huvud. Andas. Ja, det är vattenhål. Det längsta jag själv kan vara under vattnet, det har jag aldrig testat. Jag är inte någon som gillar vatten generellt. Visst anser det bra ut. Visst, det är en HD-remake på det. Men grundspelet är ju fortfarande... De har inte förändrat någonting i själva mekaniken och sånt. Och detaljer och allt det där. De har bara liksom skalat upp och gjort lite textur och sånt bättre. Ser förbannat bra ut. Agreed. Vad är det nu? Gluten tart. Är det tårta full med gluten, eller? Good job. Now head for the first floor of the Shell 2 core. Take out the power source and make contact with the president before the launch code can be reconfirmed. Jag vet. Jävla tjat på dig. Jag säger... Oj. Jag säger vattenhål. Jag menar egentligen lufthål. Kan jag gå in i de här? Oj, vad det var särligt här. Hör smäll? Den har jag inte hört om. Var den bra?
Är inte det här han bombmannen? Andas. Gud vad man har lätt att se här. Simmar dit. Vi simmar ner. Det här med att kontrollen inte är invertad under vattnet. Jag får jättehuvudbry på. För jag spelade typ som jag spelar Star Fox eller liknande. Jag försöker styra. Funkar inte. Typiskt. Det får vi försöka komma ihåg då, att det finns en level 4-dörr där. Das. Oh. Kanske att precis... Oh, ja. Kanske att presidenten ger mig level 4 sen. När jag kommer in där. Jag sa att den hette Her Smell. Jag skriver upp så kan jag kolla upp sen. Jag såg Jumanji 2 igår minsann. Jag gillade ju ettan jättebra. Alltså nya Jumanji. Tvåan var lika underhållande den faktiskt. Jag tycker konceptet funkar väldigt bra. Äsch. Nu drar vi härifrån. Nu har jag tvättat av mig kisset också. Det var en tur. Inget kiss i håret längre. Då ska vi se. Halloj. Hej. Jag undrar om man kan morseprata med honom där. Det har varit något. Här inne skulle jag vilja kolla lite närmare. Så vi skickar in en tjaff. Där gick du ner och så... Där gick du ner. Hoppas jag. Jajamän. Tänker om vi... Jag såg ju en förut. Jag tror att den här är bättre. Why? Aha. Hej! Hej!
Bam! Jag siktar också på att kunna gamea tills att jag är 80. Jag skriver upp den också. Generellt så brukar inte jag heller vara något fan av alltså vanliga måste jag säga, matinéfilmer och sånt där. Inget fan av action generellt. Men just Jumanji tycker jag funkar jättebra. Jag tror det är spelkopplingen som gör det. Att man köper världen hur dumt det än är. Kommer jag in i samma här eller? Ställ upp. Hello? President Johnson. Huh? So you're finally here. You've been expecting me? Your equipment, that skull suit isn't exactly standard military issue. Are you all right, sir? Is this some kind of sick joke? I thought you came to kill me. What? I'm prepared to face the consequences of my betrayal. What are you... What the... You're a man? Dickcheck. Well, Som man brukar göra. Vad är för kön är du? Jag går och Foxhound, känner sir. lite. Foxhound? I see. Now things are starting to make a little sense. Precis. Switch over to Före nano Trump det där. communication so nobody can listen in. Yes, sir. Do you read me, sir? Yes. Mr. President, it's my understanding that the terrorists have managed to input the code sequence necessary for launching a nuclear strike. That's correct. I punched the sequence in myself. You're working for them? If you asked me 2 hours ago, my answer would have been yes. Right now, they're keeping me alive until my vital signs are reconfirmed. They betrayed you? I wouldn't quite put it that way. I wanted power. They sought destruction. But why stoop to terrorism? I wanted absolute power. But you're the president. You have power. No, I'm just a figurehead. What? La I Lilolelo som don't styr. have any control. The real power is in the Patriots' hands. The Patriots? The truth behind this country. I'm not surprised you've never heard of them. Very few are aware of their existence, even among those with code word clearance. Huh? Politics, the military, the economy, they control it all. They even choose who becomes president. Putting it simply, the Patriots rule this country. No. Hard to believe, isn't it? But it's the truth. The space defense, income tax reduction, and national missile defense programs. Exakt, du har förstått Every rätt. policy that's been credited to me was actually done according to their instructions. Space defense was initiated by Congress. That's what the Patriots want the country to believe. It's all a show. Democracy is just a filler for textbooks. Think about it. Do you actually believe that public opinion influences the government? No. This country is shaped and controlled as the Patriots see fit. The people are shown what they want to believe. What you call government is actually a well-staged production aimed at satisfying the public. Huh? Don't look at me like that. I'm legally sane, you know. It's not your sanity that worries me. Legally sane. Vad betyder det ens? The Patriots. Even I don't know who the actual members are. Are they financial? Ja, det political, är det. military? Som jag fattade så. No one knows who the Patriots really are. Even my instructions come from a cutout.
All I've been told is that every key decision is made by a group of 12 men, known as the Wise Men's Committee. Your office? Det jag undrar också. Illegally sane. Puppets. Pawns in a game. By pledging my loyalty, an insignificant son of a senator was awarded the presidency. Of course, that wasn't the only price I had to pay. What do you mean? Even if a pawn Dålig könsfördelning i den här gruppen it's alltså. still just a playing piece. I wanted to leave my own mark in history, but my ambitions were... You'll understand someday. I wished to be a member of the Patriots. I wanted to wield the power of a king instead of being an expendable pawn. And that justifies acts of terrorism? Yes. I'd intended to use the new Metal Gear as a bargaining chip. Bargaining chip? But I underestimated Solidus. He actually wants to challenge the Patriots, even if it means the destruction of the world. What are you saying? Whether you believe it or not, the balance of power rests in the hands of the Patriots. They regulate the country's various interests through controlled presentation, staging a drama that is palatable to the general masses. Can you imagine what would happen if they ceased to function? Picture a massive political vacuum, a space that every powermonger will try to fill for their own greedy ends. I'm talking about an unregulated power struggle, panic, civil war, chaos. Like it or not, the Patriots is an organization that must continue to exist. So you changed your mind because you wanted to avoid global chaos. Exactly. When I told Solidus that I wished to prevent disaster, he replied that pawns can never become players. And who is this Solidus? My predecessor, George Sears. That was the name the public came to know him by. I knew him by his code name, Solidus Snake. He was the third Snake, preceded by Solid and Liquid, a survivor of the Les Enfants Terribles project. Neither solid nor liquid, he was a well-balanced masterpiece that the Patriots saw fit to entrust with the presidency. However, he fell out of grace with the organization 4 years ago. When acting on his own, he started an incident. 4 years ago? Shadow Moses. That's right. At the time, the DARPA chief, Donald Anderson, together with certain influential parties, initiated the development of Metal Gear Rex and an advanced nuclear warhead. However, this did not fall in line with the Patriots' plans. What's more, Solidus decided on his own to send his most trusted man, Ocelot, to provoke Liquid Snake, bringing about the said incident. As a result, he succeeded in obtaining Rex and the data on the warhead. But in doing so, he ended up revealing the existence of both Rex and the Genome Army, a blunder that earned him the wrath of the Patriots. Shortly thereafter, Solidus was removed from the presidential office. Jiddra inte med gammelgrabbarna helt enkelt. That's the story given to the general public. Following his resignation, the Patriots selected me, their new pawn, for the presidency. But that would mean that the presidential race was... That was quite a show, wasn't it? It was a well-scripted drama staged by the Patriots for the benefit of the public. Even the Democrats and Republicans were dancing to the Patriots' tune. Everything went according to plan, but for one exception. Following his resignation, Solidus' health was scheduled to fail him, bringing about his untimely death. Capped? Correct. But before the Patriots could execute their plot, Solidus went underground with the help of Ocelot. As he avoided pursuit, Solidus gained control of Dead Cell, winning over Colonel Golukovich's outfit. From there, he bided his time, knowing that his opportunity would soon arrive. What opportunity? The completion of the new Metal Gear project, an opportunity that would even his odds against the Patriots. By stealing the Patriots' most valued project, he would be able to place them in a very uncomfortable position. It's the only chance he has for survival. Once he has the new Metal Gear, he'll declare war against the Patriots. Needless to say, he must be stopped. Metal Gear is already operational. No, not yet.
What you saw was Metal Gear Ray, hijacked 2 years ago from the Marines by Ocelot. That was not the new Metal Gear. Then where's the new Metal Gear? Right here. What? You're standing in it. To be more precise, this entire big shell facility is the new Metal Gear. What'd you say? No, I'm quite serious. The upper structure that you've seen is camouflage, designed to represent an offshore cleanup facility. The main structure extends from the foundation all the way down to the ocean floor. The connecting elevator is located on the B2 floor of the Shell 1 core. Arsenal Gear. That's the code name for the new Metal Gear. Arsenal? That's right. Arsenal. We're talking about an impregnable fortress carrying a load of over a couple of thousand missiles, including nuclear warheads, all protected by a horde of mass-produced Metal Gear Ray units. Mass-produced? The Ray unit was originally designed for the Marines to be used as a countermeasure against the Metal Gear variations throughout the world. The Patriots had Ray redesigned to protect the new Arsenal Gear. So now anti-Metal Gears are guarding a Metal Gear. Ironic, isn't it? That's not all. Arsenal Gear has full access to the military's tactical network, giving it the ability to exercise absolute control over our nation's armed forces, not to mention our nuclear armament. In short, Arsenal was created to be the core of our country. What kind of idiotic weapon? Weapon? No. Tjena. You're not seeing the full picture. Arsenal Gear is more than just a military tool. Det är mitt i cutscene här. It is a means to preserve the world as it is. It will establish a new form of control. The Patriots will use it to keep their place as the country's true rulers. Right now, they feel pressured and threatened. By what? They fear an overabundance of digital information. The world will drown in the coming flood of information, and they along with it. The Arsenal plans include a system to digitally manage the flow of information, making it possible to shape the truth for their own purposes. In short, the Arsenal system is the key to their supremacy. The key? Yes. The GW system is the Patriots' trump card. Arsenal Gear will be fully operational when GW is successfully integrated. Once operational, it will be a completely new form of power for the Patriots to wield. I had hoped to seize the project from them, so that I would be in a strong bargaining position. Kojima är ju rätt tidigt ute här alltså. I'd hoped to trade my way into their ranks, but Solidus preferred rebellion. Outer Heaven, his plan to unleash a nuclear blast over the skies of Wall Street to break the Patriots' control over the business community, is also a key factor in his offensive effort. Outer Heaven? Listen, there isn't much time. The football served as the key for activating Arsenal Gear. I've already input the necessary code sequence. It won't be long before GW begins to establish connections with other external systems, and Arsenal Gear becomes fully operational. Stop them before that happens. That is your role. Role? You've got to find Emma Emmerich. She's the only one who can stop that thing once it's been activated. Emma Emmerich? She's the system programmer for Arsenal Gear. I believe she's somewhere on level B1 in the core of this building. I thought the levels below us were flooded. I'm sure they won't let her die just yet, as she's the only remaining programmer for this project. According to Ocelot, she was being held in a locker room located in the northwest part of level B1. Cut transmission and get moving. All right. Mycket info där. This is card 4. It'll give you access all the way to Emma's location. Som jag misstänkte. Give this to her when you find her. What is it? A program for disrupting the control functions between GW and Arsenal Gear. Take Emma to the computer room on level B2, Shell 1 core. She'll know how to load the program into the main system. A virus? That's right, modeled after Foxdie. A biological weapon designed to selectively eliminate personnel with a specific genetic code. But why do you have it? The Patriots had it engineered as a failsafe, and Ocelot forgot to search me. You've got to hurry. That disk is the only way you're going to stop Arsenal. Så GW är en AI som aktiveras på Arsenal Gear om jag fattar rätt. I told you everything you need to know. Det är typ Leif GW Persson. De aktiverar Leif GW.
då brakar det lös. Now, kill me. What the? There's no time to argue. The final check for my vital ID will start any second. If you kill me now, you'll at least prevent the nuclear strike. Metal Gear Leif, ja. Do it! That's your role! Alltså i det här spelet så pratar de ju om Patriots och Lalilulelo som jag tror inte de har fått förklarat än. Jag tror att Patriots och det är samma sak. Men det är väl också det som Illuminati sägs vara. Or is it ex-president? The president! Why did you... Alas, my finger must have slipped. I'll see you around, carrier boy. Forget him. He did us a favor. Without free will, there is no difference between submission and rebellion. My only real choice is to put an end to this charade. Let me at least have the freedom to end it myself. What are you... Find Emma. Stop Arsenal. This is my last order as your commander-in-chief. I'm counting on you. Nu är det dags att gå och stoppa Leif GW då. Eller ska vi kalla honom för Metal Gear Leif eller Leif, bara Leif GW? Ska det tjatas lite till. Colonel, the president is dead. I see. I'm sorry to hear that. Where do we go from here? Your mission was to rescue the president and eliminate the terrorist threat. However, given the recent turn of events, we will honor the president's last directive. You must put a stop to Arsenal Gear once and for all. Do you actually think there's any truth to his story about this big shell facility being a front for Arsenal Gear? I don't have the security clearance necessary to verify the facts. However, he was the president. I'm sure he knew what he was talking about. Aren't you forgetting that he was part of the terrorist plot? All the more reason why I believe his information is reliable. Huh? We're talking about a man who chose to die rather than risk a nuclear holocaust. Thanks to his sacrifice, the Nuclear Launch Authority has shifted to the vice president, effectively eliminating the terrorist threat. Colonel, when you put it like that, it almost sounds like I should Är have det därför assassinated galenskaperna the filmen president Leif, to eller? eliminate the threat. That was not my intention. Visst heter den I was Leif? trying to point out that there is certainly some credibility to the words of a man who chose death to protect the innocent. The Colonel has a point, Jack. What about the information he gave me on the Patriots? No, That's visst a är det new där one on Leif. me. I'll see what I can find out. Raiden, we're running out of time. Find Emma. She's supposed to be located on level B1 in the core of that building you're in, right? Jajamän, jag vet precis vart det You've står. got to find her before Arsenal becomes fully operational. Hurry, Jack. Rotumskanoner, ja. It's up to you to make sure that the president didn't sacrifice his life in vain. Understood. Raiden out. Gud vad det tjatas. What's your status, Raiden? Snake, the president, he's been assassinated. What? There was nothing I could do. What about the nuclear strike code sequence? He died before his vital ID could be reconfirmed. Then the enemy's lost their nuclear strike capability. But that Ocelot guy obviously killed the president on purpose. Why? It doesn't make any sense. They had to know that they couldn't launch the nuke if they killed the president. Maybe there's a way to launch without reconfirming the vital ID. Or maybe they found a more effective weapon within Arsenal Gear. You knew about Arsenal Gear? Yeah, Why didn't you tell me about it? you never asked. Am I correct in assuming you also know that the big shell's a front for the project? You mean, did I know that the Big Shell, a fully functional environmental cleanup facility, was designed to camouflage Arsenal Gear? Yeah, I did. It's exactly what the President and Ames described, a massive cover story. The good news is that it hasn't really done much in terms of cleaning up the environment, so we won't have to worry about any toxic gas being released if we have to blow the house down. Right. And when did you find out about all of this? It took a while, but we uncovered the info around the time you took out that mad bomber.
There's no doubt that Arsenal gear is being built here. And it was all set up 2 years ago, on that day. All of it. 2 years ago? What really happened here? I took these photos 2 years ago. I know these pictures. They were on the news, on several websites. If I remember right, the reporters blamed you for sinking the tanker. That's right. Otacon, me, we were used. We'd hoped that by going public with photos of the new Metal Gear, we could persuade the government. At least that was the plan at the time. I've gone through VR training of the tanker mission before. Yeah? Well, I doubt it accurately simulates the events of that mission. I'd infiltrated the dummy tanker to obtain proof that a Metal Gear was under development. Shortly after I made it aboard, an armed group led by Colonel Grlukovich raided the ship and gained control. Olga and Ocelot were among the raiding party. Yeah, and him. Who are you talking about? A man that was supposed to be dead. Their target was also Metal Gear Ray. But Ocelot eliminated Colonel Grlukovich and Marine Commander Scott Dolph, and he hijacked Ray. So he betrayed them? I don't know what kind of deal was going down. All I remember is what Ocelot said at the time. Something like, I'm taking it back. Ocelot then sank the tanker, along with the soldiers of the Marine Corps. How did you manage to get out? Otacon managed to have a small boat ready for me. That was the easy part. The tough part was not getting dragged down with a sinking tanker. A small miracle when you think about it. It turned out that the whole thing was a setup to lure us. Photos of Snake, taken by the Cypher, were released to the public. In turn, we became the world's most wanted environmental terrorists. It was definitely a move aimed at putting a stop to our anti-Metal Gear activities. But why did they choose Snake? Since the Shadow Moses incident, Snake became sort of a hero. I think the Patriots weren't too happy about that. You knew about the Patriots? Well, yes, to a certain degree. It seems like everyone knows about them except me. They didn't choose Snake to be a hero. So they decided to do a smear campaign. I think the Patriots wanted to make an example of him so everybody would think twice before opposing them. That's it! They set all this up just to nail you guys. No, there's more to it than that. The Marines' Metal Gear Ray project, headed by Commander Dolph, was carried out in opposition to the Navy's Arsenal Gear project. To be more precise, the Patriots considered Metal Gear Ray to be a thorn in their side. Hence, they attacked the dummy tanker and stole Ray. They followed this up with a perfect plan. They immediately sent a fully loaded tanker to the same location and sank it. Then set up the facility to camouflage the development of Arsenal Gear. And we fell for it. 2 more puppets in their show. Colonel Grlukovich and his daughter Olga? Both fell victim to Ocelot's plot. Was Solidus behind all this? He used Ocelot to get hold of Ray, huh? No, he was underground, keeping a low profile at the time. Then it must be the Patriots. If that's the case, what's Ocelot doing alongside Solidus? Det är precis det jag inte riktigt får ihop heller. Vad är Ocelots plan här? Och är det egentligen Liquid som ligger bakom allt? We can figure this out later. The nuclear strike's been prevented, but Arsenal still has a massive payload of missiles to deal with. Right. If the opposition gets control of those missiles... Raiden, you've got to find Emma. Wait a second. Isn't Emma Emmerich my sister? What's she doing here? You got me. She's a computer whiz who specializes in neural AI and ultra-variable volume data analysis using complex logic. Yep. How she got involved in weapons development is beyond me. Whatever her reasons, we need her in order to stop Arsenal. Raiden, find her. I'm on my way. Ner i källaren. Nej, inte här. Det var level 5 där borta. Många som var sönder så var det en level 5.
Tja-tjing. Då ska vi se om jag kan hitta igen då. Vi gurkar ner här. Vad är det nu? Raiden, are you reading me? This is Arakan. What's your situation? Jag gick ju precis Wet hit. and miserable. This place is flooded. The seawater that's been pumped up is pouring into the building. I see. Listen, there's something I have to tell you about EE. Don't worry about her. I'll get her out. She's afraid of water. What? Yeah. When she was 6 years old, she almost drowned with my father in our swimming pool. She can't swim? Well, yes and no. We used to swim a lot together when we were kids. In fact, she swam like a fish until that day when she almost drowned. When the accident happened, I was in my room. I learned later that EE was calling me for help. She didn't doubt for a minute that I'd be there. You could see the pool from my room, but I didn't realize at the time that she needed my help. What were you doing? I was... So Emma survived the ordeal. Yeah, but my father didn't. So you blamed yourself and left your family? No. EE seems to believe that was the case. The fact is, I betrayed her. And you think she can't swim because of the traumatic experience? I haven't seen her since that day, but yes, I think so. I got a letter from Julie, her mother, after they moved back to England. In her letter, she mentioned that EE couldn't swim anymore, that she refused to even wear a bathing suit. Damn, if she still can't swim, we're in trouble. Level B1 in the core is pretty much flooded. Look, maybe you can help her overcome the trauma. You want me to help her get over it? Well, it's still gonna take some time to repair the Kamov. Sorry, kid. Emma's rescue is up to you. Thanks. An underwater mission. Well, this is a first. Look, I'll see what I can do. I suggest that you drum the map of the building into your head, because you won't have time to look at it when you try to bring Emma out. I'm counting on you, Raiden. I covered most of the core when I had to take out the C4s. If there's anything you need to ask me, call me on the codec. I'll do that. Right. Jag vet ju vart jag ska alltså, så ni kan ju chilla. Jag trodde jag visste att jag skulle. Ja. Förhoppningen är ju att jag ska kunna bli klar med det här i helgen. Impression. Jag vet inte riktigt om man skulle uppskatta hur långt jag är i spelet. Så vet jag inte riktigt, men kanske 60%. Kan det vara det? 70? Det är så länge sedan jag spelar det här så jag kommer inte ihåg riktigt, men... Tror du att det är bara några timmar kvar, eller har du koll, eller hur? Jag tror How Long To Beat säger så här 12 timmar och sånt. Still ticking, huh? Unfortunately, hell had no vacancies. Borde vara något sånt, men vi får se.
Cool. Då är det typ 75%. I thought so. Human muscles are quite eloquent. They speak out clearly what a person's next move will be. They even tell me which way a gun is going to be pointed before the trigger is pulled. But your muscles, they're different. This should be fun. Well worth the wait. De där fyrkantiga tänderna blir svårt att hugga in i någon snackar med. You knew I was coming? You've become a nuisance. I can't let you interfere with arsenal gear. The girl is just ahead. She is of no use to us now. But she served us well as the live bait for the big catch. Crazy Ivan sometimes speaks the truth. Visst fanns det ett gammalt PlayStation 1-spel som heter Crazy Ivan? Emma's alive? Pansarvagnsspel? She was some time ago. But the flooding has become quite serious. I wouldn't be surprised if she's a mermaid now. What? Did you really think killing the president would prevent a nuclear strike? Think again. I didn't do it. Arsenal is still armed with a purified hydrogen bomb. Purified hydrogen bomb? This is no ordinary nuclear bomb. This weapon is capable of heavy hydrogen nuclear fusion using lasers and magnetics to generate heat-insulated compression. Ganska tidigt PS1-spel, va? It was a top-secret project initiated by the current president, and Solidus has no idea of its existence. The clean thermonuclear bomb is at an experimental stage and is handled differently. Specifically, it becomes launch-capable when Arsenal is activated. A nuclear threat still exists. Jag har funderat lite grann på spelet Loaded och sin uppföljare Reloaded. Är det något att besöka? Återbesöka? Jag spelade bara på demoskiva. Responsible for the mass murder of civilians as well as our own allies. And the public. Typ väldigt tidigt twin stick shooter utan att det var twin stick. Deaf ear to whatever we had to say to the contrary. Our only goal is to wipe them from the face of the earth. And destroy this world of deceit they have created anime. Man gör så i Japan. You're insane. Insane? We might be the only ones telling the truth. Kanske borde ta en titt på Loaded då. Kanske även skulle ta en titt på gamla Alien Breed. It sounds like Arsenal's ready to go into operation. Damn it! You're still hoping that the girl can install that virus you're carrying around, aren't you? How did you know? You know? It's a shame you're not going to be around long enough to hand her the program. That isn't seawater, you know. It's a byproduct of the microbes contained in the pool. Buoyancy is practically non-existent thanks to the high oxygen content. Once you fall in, you don't come up. Take a good look at your grave. Show me what you've got. Riktigt dödsvatten. Ja, hur ska jag deala med det här nu då? Ching ching. Han gillar ju dödsvatten i alla fall. Ska jag nita honom eller ska jag söva honom eller... Vad är det? Det här? Knivar. Skönt att jag vet hur mycket syre vamp har i sina lungor också. Han håller på som om han vore en fisk liksom.
som söver dig. Ajaj! Ska vi sikta på det eller? Ska vi söva den jäveln? Här är ju lagom drygt. Ajaj! Får vi lägga oss igenom. Precis så. Visst fanns det en odödlig fiende i Naruto också. Som de fick låsa in. Typ grävde ner. Han skadar mig, men jag vill bara lägga mig och sover. S1 dude. Det var inte Gara. Gara hade ju sitt sandskydd. Det här var ju den här... En av dem som var med i... Åh gud, vad hette organisationen? De här med svarta dräkter med röda moln på. Det är gänget. Som Sasukes brorsa var med i. Ta det här. Han har ju inte alls mycket liksom... Säg det, söder någonstans. Så, nu lilla vamp. Åh, så somnar han. Det känns som att han borde vara lite mer av en trickboss i och med att han nu är odödlig. Så varför kan man ha ihjäl honom? Liksom, eller? Genom att bara skjuta. Orochi Orochimaru dör ju. Han var ju inte med i den här organisationen som hade svarta dräkter med röda moln på. Eller det var han nog, men han blev utkickad från honom, tror jag. Gud vad länge sedan det. Find Emma on the double. You've got to get her to install the virus program that the president gave you. When you find her, take her to the computer Akatsuki, room on level ja, det är Hidan jag tänker på. Han blev ju nedgrävd. Shell 1. Länge sedan det där alltså. Snake, did you catch all that? I didn't make it on time. Arsenal's going active. Yeah, I heard. The hostage rescue. En stor grej när Naruto gick i mål. Kollade på det nästan i 15 år liksom. Looks like we can't install the virus program without Emma. Can't your partner do it? I would if I could, but the security for this system is no joke. I need more time. That's why we need her. Understood. I'll make sure you have your family reunion. What's up? A lot of years have passed between EE and me. Then you should see her, right?
I don't have the right to see her. We can talk about this later. Raiden, I think you'd better get moving. Emma's in the locker room. Det är väl en jättefin grej jag har kollat på det i 15 år. Om jag ska vara helt ärlig så har jag fortfarande de sista 30 avsnitten kvar. Som jag inte sett än. Det går i perioder där. Jag kollar liksom stötvis på typ så här 50 avsnitt. Japp. Via Winamp såg jag det ju inte, men undrar om den inte nästan var före torrent-tiden. Är jag på rätt håll nu eller? Jag såg ju... Man fick ju hålla koll på fillers. Värsta fillerserna var nog typ när och vad heter han? Bushy Brows. Och hans mästare som var likadan. Gud, jag har ju tappat alla namn. När det kom kopior utav dem till stan i alla fall. Rock Lee och mästaren där. När deras kopior kom till stan. Gud vad det var dåligt. Det är ju så dåligt, det är ju så komiskt dåligt så det var nästan var roligt. Nice med lite karta här. Svårt att veta vart man är. Det är jättesvårt att veta vart man tar vägen just nu. Ja, det finns väl några Naruto-spel som ska vara ganska bra, va? Karta, tack. Guy, ja. Där satt den. Det är fortfarande så här Rock Lee vs Gaara-fighten i Naruto före det blev Shippuden. Fortfarande svinbra. Eller så vill jag komma ihåg det i alla fall. Så kommer jag välja att komma ihåg det. Emma. Emma då. Det går i släkten där. Are you all right? Who are you? Raiden, I'm getting you out of here. Get me out. You're lying. Where are you taking me this time? Ja, absolut. Boruto fortsätter väl där. Jag tror att Boruto är väl typ så här 3-4 år in i mangan i alla fall vid det här laget. Ingen aning om det är bra. Do you have nanos? What? Well, do you? I do. Everybody on this project has them. Okay, good. Let's try. Undrar om vi någonsin kommer få se ett riktigt slut på Bleach också. Mangan är väl klar där, va? Tror jag. Can you hear me now? Nanocommunication? That's right. I have nanomachines too. Then you're not one of them. That's what I've been trying to tell you. Jag tänker också så, And you came to rescue me? Actually, I need your help to stop Arsenal. I understand you're the only one. Även om jag tycker resan var värt det. För jag har hållit Naruto jättehögt genom åren. I need you to come with me to Shell 1. Your brother's waiting for you there. My brother? Come on. We have to get moving. This place will be flooded soon. Alltså egentligen så tycker jag att Bleach ska sluta när de hade ihjäl Aizen, hette han, va?
För sen kom ju all den här bullshiten med att han tappade sina krafter och sen lyckades få tillbaka dem. Och sen slutade animen där, men mangan har ju fortsatt i en sista ark. Och så jag tror att mangan är klarskriven. Med en hel ark som aldrig gjordes anime på. Swim. You used to love it. How do you know? Your brother told me. He's really here? That's right. Men för mig så slutade Bleach när isen dog. Det känns som att det var det naturliga slutet. I'm telling you he's here, waiting for us at Shell 1. No! He left me, my mother, when we needed him the most. When my father died, all he could think about was himself. Emma, we can go over all that later, but first we have to get out of here. No! I hate water! It's hopeless! I can't swim! I can't swim! Jag såg hela vägen till slutet, men det var helt ärligt inte värt det. Det slutade jättekonstigt. Väldigt så här mitt i någonting. Han fick tillbaka sina krafter och bara, hopp, nu var det bra. The water, it wants me. It won't let me go. All right, then close your eyes. I'll guide you. I was injected with blev Ichigo pappa i slutet? I have trouble moving now. Slutade det så? Just hold your Det minns jag inte alls. Jaha, i mangan. Okej, jag har inte läst. Filter chamber 2, then we'll take a break. And all I have to do is hold my breath. That's right. How long? Just a little while. Are you sure? Of course I'm sure. That's how I got here. I don't think I can do it. I'm not good at holding my breath. Look, Emma, I have an idea. Det är samma med Hunter x Hunter. Är det inte så att den mangan ligger väldigt mycket på is för att han som gör den bara kommer in och gör det lite grann. Han känner för det och gör uppehåll på flera år och sånt. Vad sjukt kanske. What will you do then? Jag hade gärna sett mer Hajime no Ippo också. Hang on tight. Okay, let's go. I'm closing my eyes. Take some deep breaths. Silverfänger. Såg du den klippta svenska eller faktiskt? 3. What is it? Jag har inte sett nyversionen av Hunter x Hunter. Och visst är Myr-arken med där i. Jag såg bara gamla versioner. Den slutar väl efter Greed Island-arken tror jag. Trying to be different from the other girls? No, it's not like that. I like glasses. And there's this guy I liked who used to wear them. Your first boyfriend? No. Somebody more important. Jag tror Sailor Moon är för en högre ålder egentligen, men den köptes in och visades för en yngre ålder här. Utan att de kanske inte riktigt visste vad de gjorde. Kanske. Det är väl en känslan jag har haft. Utan att ha sett Sailor Moon så har jag ändå lite koll på det. Ja, nu lyssnar inte jag på Emmas gnäll, men det får vara så. Där har du Emma. Det fick du för att du gnällde så. Alans. Aj. Oj då. Vi åkte visst fel, Emma. Förlåt. Jo, jag vet att det gick på morgonen på TV4. Simma, simma. Andas, andas. Är det hit? Jag ska. Eller kommer härifrån. Nu känner jag mig helt förvirrad. I can't go on. Gjorde de det? TV3. Jag tror att du Rule 34 lite grann. Sailor Moon är vinterporr. Det är inte hentai. Akobuto, ja.
You did good. Hur mycket av han är egentligen med i den krypta I concentrated svenska? on your heartbeat. It reminded me of when I was a kid. I remember my brother giving me a piggyback ride. I was sleeping with my ear against his back. I could hear his heartbeat. Sounds like you were close. We were, back then. We were stepchildren in our parents' second marriages. Wherever my brother went, I used to tag along. Vem pratar de nu med Madara förresten? My brother didn't have any close friends, so he used to take care of me. We both wanted to be loved so much. So much that we used to pretend. Pretend? Har du så trevligt Yeah, we used to play house. My brother was the husband and I was the wife. But it was always just make-believe. We were only kids. You know what I mean. Är inte Madara... But I think I know what you mean. Är inte Madara typ Sasukes storbror? Fast inte storebror. Ja, skurken i... En av slutskurkarna i... We've managed to avoid drowning. Good job. Get her over to Shell 1 as soon as you can. That's going to be hard with the connecting bridge on the upper level destroyed. Didn't Olga say something about taking the oil fence at the bottom of Strut L? Yeah, I remember that. You should be able to go down by way of Strut L. Fister North Star inte barnprogram. What about Emma? She's been injected with something and she can't walk without any help. Take her with you. Free your hands of any equipment and hold down the action button to give her a hand. To release your grip on her, take your finger off the action button. Emma can sit and wait until you help her back up. And be careful. You won't be able to use any weapons while you're leading her. Now head for Strut L. We're on our way. We can do it. Raiden, we've infiltrated the computer room. What's your situation? Emma's safe. We're heading your way. Good job. Shell 1's deserted. Looks like everybody's aboard Arsenal. I had a look at the system, but there's nothing I can do. EE's our only hope. Right. I'll put her on then. Huh? EE? What? How? Nej, inte sett. Den ligger någonstans på listan att se, men inte sett den. Here she is. Hal? EE, is that you? Hal? EE. Det finns en ny Berserker-anime också, va? Why are you involved with Metal Gear? Huh? You knew our family's dark history and still got involved? What's wrong with you? I should have known. Answer me. Why are you repeating the same mistake? I wanted to hurt you. I wanted to see you suffer. EE? You abandoned me. No, that's not what happened. All right, that's enough. Who are you? I'm a friend of Otacon's, Emma. Otacon? Enough with the sibling rivalry. That's not what this is. We haven't got time for this. Raiden, get her over here right now. I... Gotcha, Snake. I'll head over there with Emma. Most of the enemies aboard Arsenal, but I suggest you be careful. Make sure Emma gets here in one piece. Raiden, take care of my sister. Don't worry. Jag kommer streama till 14:30 för övrigt. Fick jag precis sms om. Då blir jag upphämtad. What? Vad är det som ringer? Phone? Schysst! Tack för infon. Undrar vem som har varit här och satt ut dem. Den klassiska Resident Evil-vaktmästaren kanske. Get over here. Älskar eskortuppdrag, det är det bästa som finns. Haha! Är jag så nära slutet alltså? Tror vi det? Emma, Snake and Hal are waiting for us in Shell 1's computer room. I've got this disk that the President gave me.
This disk is supposed to contain a virus that can corrupt Arsenal Gear's operating system. We need you to... This is my program. What? Why did the president give it to you? Huh? Did something happen to the president? Båtbjörnen. Jag räknar med 3 timmar video. Det blir kul sen i Metal Gear Solid 4, för visst är det så att det är typ 1,5 timme rak cutscene i slutet där. What? You actually wrote this virus? It's not really a virus. It's more like a worm cluster. It's actually a delayed effect autonomous program that's designed to invade GW's cerebrum and render its nerve connections rätt in i Leifs useless. hjärna ska den. You know what GW is? Ja. Of course. I created it. Huh? You look surprised. Well... Cat got your tongue? I'm sorry, How about the Patriots? Ever heard of them? Yes, but I only know what I've been told. Can you tell me what you know? Sure, but it's hard to put into words. Jag tror också vi hade sett fortsättning på Metal Gear om Kojima hade varit kvar. Are you reading me, Emma? Yes, loud and clear. The president said that Arsenal Gear was the Patriots' key to supremacy. That's as good a description as any. What exactly is it? It's a massive data processing system capable of controlling information on a global scale. A data processing system? That's right. The system's a social device for maintaining the Patriots' control. You've lost me. Well, in this day and age, Så det de förklarar nu är typ Echelon, som också var en grej på vid den här tiden. Information gathered by servers employing the latest in high-speed communication networks and P2P technology is rapidly circulated to individuals. In fact, the speed of this circulation process is accelerating on an almost daily basis. The Patriots seem to be afraid of this development. Apparently, they believe that their role will shift from dominant to dominated. Huh? Let me give you an example. You're aware of Solid Snake's anti-Metal Gear activities, aren't you? Yeah, I know a little about it. Well, that's just a small sample of uncontrolled information. Ratchet & Clank är svinkul. I can guarantee you the Patriots did not want Solid Snake's name publicized. Now, look at it like this. Political scandal, corporate corruption, up until now, the Patriots have managed to keep a lid on these and other self-serving events. But with their existing data processing system, they're no longer able to effectively control the flow of information generated at the individual level. With the newly created system, they can fully regulate digital information. High-level information can be categorized in stages, given clearance levels, and deleted as necessary, never to be seen by the public. By deleting such information, the Patriots can shape the course of history as they see fit. Somebody's bound to catch on. No, the memory capacity, not to mention the lifespan of the average individual, is extremely limited. On the other hand, digital information lasts virtually forever. It doesn't deteriorate. So? The alphabet. 26 letters, right? It could have been 30 letters. What if the 4 deleted letters were controlled by a program? Impossible. It's not. In fact, something similar is already underway. Do you know how many genes exist in an individual? About 30 to 40,000? Right. That's what was announced at the turn of the century. But there's actually 100,000 Remaken according to the skitbra. original theory advanced by the scientific community. Information regarding the remaining 60,000 was suppressed by the Patriots. No. Why? How would you know? Do you know what a gene looks like? Did you count them yourself? There are research organizations. Of course. And their reports have already been subtly altered. They're even beginning to believe the doctored reports. GW is a system that allows the Patriots to decide what will be recorded in tomorrow's history. So what we're talking about is one huge censorship system for deleting information which might be inconvenient to the Patriots. Exactly. The actual physical core for handling the task, GW, is installed in Arsenal. It's the only system in the world with an optic neural AI that has a parallel processing capacity of 980 trillion hammets. Vad är en I suppose hammet? that being a specialist in neural AI Det är inga and gigaflops complex där, inte det är logic hammets played a istället. significant role in your association with the Metal Gear Men det är ju G project. vi också pratar om, That's så not the only reason. What do you mean? I guess there are plenty of other reasons. Yes, there are. I understand. Do you? So Arsenal Gear was actually designed to protect the GW system, wasn't it? Yes. It's armed with everything, including nuclear weapons. Just det. And is fully Vilket equipped with saknade cyber 24. terrorist Det var countermeasures. bra. Physically and logically, it's the ultimate fortress for housing GW.
But is the AI actually capable of controlling everything? No. GW is only the system's core. It's only for deciding what data is stored or deleted. The actual subsystem for executing the task exists within our social structure. What? Do you remember the panic that gripped the computer industry prior to the end of the century? You mean the Y2K problem? That's right. If you recall, our government supplied the world with a countermeasure program, using the internet at full capacity. The program was distributed to every governmental organization, every key facility throughout the world. In addition, the same program was included in an OS application for distribution among the public. Let me guess. The Y2K countermeasure contained a program designed by the Patriots. Yes, and everything supplied from that day onward contains the same program. Impossible. Do you know how a computer operates? Do you really know the basic principles on how data is exchanged? Nobody's aware of it, but there's a subsystem in place, and it's about to be activated. Is that why Solidus wants to burn out every electrical circuit in Manhattan with a nuclear blast? Probably, but the overall system isn't actually complete. What? It still lacks the necessary factors for judging situations. I heard they were planning a major experiment in the next few days to provide complex data for GW to study. And suddenly all this happens. Emma, it's not your fault. If it wasn't for the terrorists... Yeah, you're right. Well, I think that's about all I know. Right. Thanks. I think we'd better head for the computer room. My bird in the computer room. Is he safe? That noisy, overgrown parakeet? Excuse me, he's a parrot. And he's my best friend. Grejen är att Y2K-buggen var seriös, men den patchades upp. Så väldigt lite som inte blev patchat blev påverkat, men hade vi inte patchat det så hade ju skit hänt. Ja, 2038 eller är det 2037? Något av det. We've got a little longer to cover than the last time. I'll give it my best. Whatever you do, don't open your eyes. Why not? A dead body, not a pretty sight. Oh. Once we get past it, it'll be too dark to see anything. What are those sticks in your head? These? Precis, alltså adressrymd i 16 bitar går väl inte att adressera längre än det i och med att man börjar på 1970. Visst är det så? Eller är det 1900 man börjar på? Jag kommer inte ihåg något av det där i alla fall. Adressrymdet är slut. Okej, let's go. Det är lite som den här Mayan-kalendern. Den tar slut, då går jorden under. Och upp. Andas. Ja, förlåt. Det är ju 32 bitars såklart. Men ja. Tur att vi snart lever i en exklusiv 64-bitars värld då. Det är väl framförallt alla legacy-system som blir ett problem där. Man får patcha skiten. Det är ju säkert lätt att ställa frågor om varför saker inte är som man tycker de borde vara, men det är i och med att många system är gjorda för länge sedan. Emma! Jag hörde om det också. Jag hörde om det i... Du lyssnade inte på Oddpod av en händelse. De pratade om det där i. Precis det där. Att det var väl
ett system som jobbar med pensioner. Som forecastar 20 år in i framtiden, som hade bara hade ballat ur systemet. Det visar ändå på att ja, det är ett problem på riktigt. Sjölöss är detta. Det var nog fonder, men det var pensionsfonder. Nej, du glömde ju henne. Attans. Jag trodde också det var kackerlackor fram tills att de ringde och pratade om dem. Då sa de att det är sjölöss. Och om man kryper runt i dem så äter de upp ens rations. Kom här. Går du och jag här så blundar vi för sjölössen. Vad gör vi åt det här då? Jag har inget att elda med riktigt. Raiden, take Emma and go to strut L. There's a ladder down onto the oil fence on the ocean surface from that strut. Jag har cooling spray. Tror du att de gillar porr? Jag tror inte det. De kommer ju tillbaks igen. Ja, det ringer i telefon. Okej. Jag gillar den inte, va? Jävla sjölös. Just for a second. Man ska aldrig ångra saker man har gjort eller inte gjort. Du tog säkert beslut med den bästa informationen som du kunde ha just då. Efterklokhet har aldrig tjänat någonting till. Jag tjänade typ 15-20 000 på bitcoins vid den första stora uppgången. Sen sålde jag av och ja. Sen vet jag att hade jag haft kvar några bitcoins så hade jag tjänat ännu mycket mer pengar. Men man tar det beslutet man gör. Det är lika gärna kunnat gå ner. Efterklokhet har som sagt inte tjänat någonting till förutom dålig sömn. Amen. Men de är ju nästan borta. Det är som att om man ska in i liksom aktie- och fondvärlden så är det ju helt... Det går inte att vara efterklok där. Man får agera på den informationen man har. Och det får vara så. Men hörni, gänget. Gå hem igen.
Man skickar hem ett gäng och så kommer deras kompisar tillbaka igen. Kom nu! Rättes! Men det kommer ni tillbaka igen nu. Så kommer vi inte ens in. Ja, det är sjölöss. Jag vet inte vad det är för sorts djur. Tjena! Men sluta! Det är inga bugs kvar nu. Alla är... Så vad är det? Typ 3 stycken här. Ni kan gå hem. Nu kommer du med här. In här, fort som jävlen. Så. Ingen mer gråsugare. Ja, men någon skit här då. Så jag tänker att hon kanske kan chilla med insekter när hon hade precis tvingats ner i vatten. Är inte det värre kanske? För henne. Ah! Det här är inte bra. Det här är typ jättedåligt. Oj, fel vapen. Vart? Hallå? Det är dem. Jag är dem. No! Raiden! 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 Då lägger vi det där. Så nu är det frågan, vart strut L ska vi till? L. Okej, då ska vi alltså bort höger. Ja, förlåt. Du är här borta. Giant isopod. Är den for real? Finns det riktiga sådana? Typ så här längst ner i marinaregraven eller någonting. Finns det säkert sådana gigantiska saker. Låt att det gått snabbare om man bara kastar upp henne på axeln. Det brände på. Who's there? Who's there? Request
Requesting backup unit. What's going on? Satans! Enemy sight. Ja, nu är vi döda. Jack, what's going on? Answer me! Jack? Jack! Grejen är att det är ju ingen där innan jag hämtar henne. Det är hon som är källan till allt ont. Kom här. Men! Ditt trögo. Hur länge ska du stå där? Har du något eller? Ja. Lite skott. Lite i taget nu bara så går det bra. Ställer det där. Kommer han ovanifrån nu? Hopp. Who's there? Who's there? Så. Enemy sight. Nej! Oh. Okej, reset då. Raiden, what's going on? Raiden! Raiden! Vi får skicka ner James Cameron mer i djuphavet så han får hitta lite mer som fisk. Och då hann inte ringa henne. Tur för dig. Anglerfish, ja. De är fina. Jag gör så här, ja. Funkar inte. Vad är det för supermensch? Hon är ju där uppe.
chilla där. Så. De verkar ju se jäkligt dåligt. Så jag ställer mig här. Så. Get over here. Ursäkta liken på vägen då, men det behövdes. Blundar du? Vad har ni annars för liksom hemska eskortuppdragsupplevelser? Åh gud, där är 4. Fast kunde hon dö i det? Kommer inte ihåg. Nu tar vi en liten... Sån. Var det något mer eller? Ja, där kommer du. Då går vi till strut L, du och jag. Usch. Jag gillar ju Resident Evil 4 på många sätt, men det där är nog något jag har förträngt. Nu ska vi se att det är säkert fällluckor i marken. De verkar lagat här. Titta, de har lagt dit såna här. Vad smidigt. Annars har jag fått kasta över den. Ser ut eller neråt, va? Åh. Det är det. jag förstår vad du säger. Vaktis, ja. Fin vaktis där. Alltså den här coolant sprayen, det är som en multipurpose Swiss knife liksom. Jodå, det blir GoldenEye nästa vecka. Ja, det är väl hon... vad heter hon? Damn it. Vad heter hon? Jag kommer inte ihåg nu. GoldenEye-bruden. I don't have card 5. Damn. Isabella skor upp. Tack. Nice. Giving up already? Där satt den. Henne har man inte sett något av på länge. What the? Are you impressed? You should have told me you had it. Well, the truth is I just remembered it myself. Lite tänd är hon, va? Såg något i ögonen där.
tänkte vi ska försöka hitta lite karta först innan jag gör någonting. 2. Okej, det gör vi om. Oj, shotgun-kulor och grejer. Hey, what's wrong? Bergsklättrarfilmen. Cliffhanger. Ja, det behöver inte förklara din läggning för att tycka att hon är snygg. Kom, se kom. Polaren. Märkte inget. Nu så va. Hans. Jag sköt hans radio. Jag har ju knappt några minnen av filmen, men det är ju spelet har jag spelat skitmycket. Det är säkert en Bond man växer upp med som känns äkta för den. Fast, what? Jaha. Nu går vi in här. Du och jag. Ska jag ta och titta vad vi har. Ja, det är väl en bra rimlig regel. I have a question for you. What is it? How do you feel about heights? I can't say I like heights. The water's higher on my phobia list. Why? Well, we have to go down a ladder. How far down? Just a little bit. Why do I feel like we've had this conversation before? How little is little? About 130 feet. Huh. Think you can do it? Would you take no for an answer? How are your legs? Better. The numbness is gone. I can climb down on my own. Okay, follow me. Trump som Bond. Det hade varit något. Sunset. It's beautiful. Varför går gränsen vid 5 år? Om det är någon som är 70 och någon som är 60, vad spelar det för roll? Så länge folk, jag känner att så länge folk är i vuxna människor över 18 så låt folk göra vad de vill. Så länge inte det finns något krav eller tvång. Enemy soldiers, gun ciphers. Fast om det är stor åldersskillnad så kommer man ju få kommentarer och sånt. Men personligen så tycker jag inte det ska spela någon roll alls. Låt folk göra vad de vill så länge ingen kommer skada. Annars finns det gamla klassiken. Hälften plus 7. Det är liksom formen för att räkna ut vad som är okej för som kille att dejta i ålder. Do you read me? Yeah. What's up?
We've made it to the lower part of Strut L. We'll have to cross the water from here. Can Emma walk? Yeah, she's okay. The pontoon bridge doesn't look too sturdy. Emma's gonna have to cross it alone. Right. The oil fence. There are ciphers and several guards. Raiden, you're carrying a PSG-1, aren't you? Yeah. Yeah. It's time to play sniper. Not bad. This spot gives me a good view of the targets. You're going to have to cover Emma until she crosses to Strut E. I'll get there and provide some support of my own. Thanks. Think you can handle it? Kanske är +4. I know the drill. I faced a similar situation in advanced mode level 4 VR training with the PSG-1. VR? Guess it's better than nothing. Make sure you don't hit Emma. Right now, with Arsenal's boarding in progress, security should be at a minimum. That doesn't mean it's going to be easy. Given the situation, they've probably got claymores in place to make up for the security shortage. Make sure you use your thermal goggles. Right. Okay, I'm heading for Strut E. Om man är 2 så ska man definitivt dejta 8-åringar. Det är rimligt. I'm gonna clear a path for you from here. How? Sniper fire. You're kidding. Trust me. What if I fall into the sea? I can't swim. You were doing pretty good a few minutes ago. Okay. Think you can do it? Would you take no for an answer? No. All right, get going. You'll be fine. To each their own. Men vem som är snygg eller inte snygg. Okej, hon går här och klumpar runt som en annan klump. Sluta äta upp mina rations. Så. Knark. Att ens hålla på och kommentera någons utseende tycker jag känns rätt lågt. Åh, den är så känslig! Vem? Va? Emma, open your eyes. Emma! Open your eyes. Så länge de är lyckliga så spelar det egentligen ingen roll vad det är för bakomliggande faktorer. Är hon ute efter pengarna och han är ute efter vad han är ute efter, så är det väl upp till dem. Jag vill inte ha någon åsikt om det är där egentligen, så länge folk är inte tvingade. Så är det vuxna människor. What? Minor på bron? Jag ser inga minor på bron. Shit. Du ska fixa minor på bron. This isn't happening. E. Thermal är ju inte dumt. Men tänk om man inte har thermal här. Den hittar jag ju bara av misstag. Där. Ja, titta. Nej, nu måste jag ha lite knark. Knark it up.
Ja. Knark. Kan du sluta åka omkring eller? Jävla grej. Svårt att träffa dig ju. Va? Var kom ni ifrån? Lägg den ner. Tjing. Ja. Jag har många skott helt enkelt. Jag får tänka så. Här var det chill. Det kan också vara att Sony har beköpt exklusivitet på FF7-remaken. Så. Ja, bra, nu är hon ute och kör. Oh. Feck. Stay out and give her cover until she makes it safely across the oil fence. Men jag inte har någon skott då. PSG-1 to... This is Snake. Can you hear me? Yeah, nice and clear. I've reached my sniping position on Strut E. I'll provide support fire from here. Right. Do me a favor and take out whatever I miss. Just call me when you want me to shoot. Okej. Skjut den. Damn, I don't think I can do this. Snake, take over for me. I'll take care of it then. I'm going to show you how sniping should be handled. Take a good look. My sniping field will be limited to the area you're watching through your PSG-1 scope. Keep a good lookout on Emma's surroundings, even while I'm shooting, all right? Jag hade satt den på ett skott. Lugnt so far. Bra jobbat, Snake. Där ligger han. Man är ju rätt så skakig på händerna alltså. Det är ingen kirurg här. Ja, men alltså någonting var det behöver de bygga in här, för att har man inte tillräckligt med skott så vad ska man göra liksom? Jag brände kanske lite för mycket skott. Ska väl bara erkännas.
Ja, jag vet. Jag hittade ju skorpion. Okej, han blir lite mer fast på händerna när man ligger nere där. Var är hon? Är hon här och springer runt? Ja, det är hon. Tjena, Snake. Kan man skjuta honom? Och vad händer då? Det enda jag. Det här ska fan provas. Damn! Emma! Emma! Måste hon gå hela den vägen igen? Fy fan. Okej, PSG-skotten var ju inte där innan. Kan det vara så att de typ autogenereras upp där när det börjar ta slut för mig? Ja, knark också. Det kanske är lika bra att köra med det här ändå, hela vägen. Whoops. Fast robotarna, jo, de syns också. Titta, vad trevligt. Jag behöver inte slösa skott på dig än. Bättre hålla koll här. There's a guy here. Jobbigt! Pitching! Kolla! Utan zoom också. Där. Oops, förlåt. Jag var lite trigger happy. Ah! Okej. Aj. Så. Fåglarna, de är snälla. Nej, skit i dig. Så. Where are you at? This is Snake. Can you hear me? Vem? Du får sluta med det där.
Ching ching. Spång, ja. Är spång bara en väldigt smal bro? Vad definierar en spång? Det är ett ord jag inte sagt på väldigt länge, känner jag. Vi oss ner och så ska vi se. Var är vi? Hon är där. Du är där. Bra. Okej. Så definitionen av spång är väldigt liten bro. Bra. Måste en bro alltid ha räcken? Nej, jag antar inte det, va? Whoop! Kommer du där och snikar upp? Men du... Still med dig. Så. Ingen som kommer bakom. Ja, det är Snake där, ja. Hallå, Snake. Nu kommer de snikare bakom också. Så. 10 skott. Om min teori är rätt då, så har vaktmästaren varit här och lagt 9 skott. Jävla fin vaktmästaren alltså. Jobbig sekvens. Skicka inte jag ner dig i vattnet. Du ligger ju jättenära, Snake. Det var skjuten i huvudet. Ja, okej, det var inte riktigt den jag tänkte, men... Där har du. Var det jag eller var det Vamp? Fixa, Snake.
Stora jäkla drönare. Jag tror att om det här spelet hade gjorts idag så hade de där drönarna varit mycket mindre. Eller så är de stora för gameplayets skull. Så kunde vi gjort hela tiden. Raiden, Emma's been stabbed. That bastard! How bad is it? She's conscious, but the bleeding's bad. I'm bringing her over there right now. Raiden, get that disc over here as soon as possible. I'm afraid her time's running out. I'll be there. Run, Raiden. Snake, what's your situation over there? Emma seems to be, doing something to GW's defensive capabilities. All we need now is your disc. You'd better hurry. I don't think she's gonna make it. How's the bleeding? Just get over here. You'll find the coast is clear with everybody aboard Arsenal right now. Nice. Understood. Ingen mer fight. Förutom den jäveln som går där då. Digital camera. Är det faktiskt med hörlurar på? Fan, fint. Vart hän ska jag? Jag kommer ju där utifrån nu, så kommer jag in här. Är det core vi ska till? Ja, jag tror det. Precis. Jag tror det var först på den bollen. Nej, de har tagit bort mina spångar. Heter det spångar i plural? Spänger? De har tagit bort mina spänger. Vi säger att det heter spänger. Tång, spång. Tänger, spänger. Svensk grammatik borde vara okej med det, va? Ah! Precis, spånguy med 2 i. Jag vill göra så här. Vad heter det spänger? Jag bara hittar på. Fult. Spänger. Det är som att simma, simmade, simmat. I lite äldre svenska hette simma, sam, summit. Det är också orimligt.
Inte heter det spänner, va? Spannar. Varför går Raiden så för? How's Emma? Ännu ett ord om det ord. Internal organs. We can't stop the bleeding. I'm here. Got the disc. Emma set everything up. Apparently all you have to do is pop in the disc. That should insert the virus into the AI. Is it working? Just leave it to Emma. What the? Blue screen! An antibody agent? Damn! The connection's been cut. Is the virus upload complete? I don't think so. The count stopped at 90%. Otacon. I don't think Emma's made any mistakes. But a portion of the worm cluster might have been altered after the disc left Emma's hands. By the Patriots? Will the virus still work? I have no idea. Ja. Om du har ett gäng spannar, om du har många, en spann och flera spänner, om du har det i ditt sovrum, så kan du säga att du spänner på dina en spann. Jag vet inte. It's all right. Jag får inte till det. Everything's all right. Good. At least I won't be adding another page to our family's. Alltså kan du spänna fast spänner. Yeah. När du spänner fast spänner, då spänner det i spännbandet. What if the virus doesn't work? Either destroy that thing or take out Solidus and his men. How do we get on board? I don't think we can. Unless somebody inside gives us a hand. Hal. I always... What is it? Wanted to see you again. Kan det vara att de här glasögonen som hon inte hade för att det skulle vara fancy snyggt, och heller inte för att se bra, hon kanske ville vara som sin bror. Även om hon var sur på honom. You don't hate me? Never. I never wanted to get in your way. Tack så mycket. Jag ska avsluta här så fort jag får kontroll över saker och ting igen. I thought that with Arsenal, if I followed in your footsteps, I could be closer. I just wanted you to look at me. Look at me as a woman. I could never do that. Don't be so honest. Nah. It hurts. Sorry. Can I ask you one last favor? Det blir lite creepy när hans syrra vill att han ska se på henne som en kvinna. Emma. What? Det blir konstiga konnotationer. Jag antar att hon syftar till mer självständig person och inte bara någon lilla syster. What's wrong with EE? Emma? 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 Answer me. Ja, visst är det. Och det får mig ännu mer att tänka att det var såna undertoner. Vilket weirdar till allting. Japp. I didn't.
I didn't leave you. Because of the accident, I had a relationship with your mother. She seduced me. Wait, what? And it went on. My father's death was no accident. He took his own life. It was my fault, all my fault. Forgive me, Emma. Det här är jätteweird. Varför ens ta med de här bitarna? Vad tillför det? Det gör det bara superkonstigt och creepy. Attention! Arsenal gear is ready for launch. Evacuate the upper levels immediately. Sounds like they're cutting this area loose. What do you mean? It means we're gonna sink. Exakt så, We Penguin. have to get the hostages out. What about the camera repairs? Done. We won't be able to get everybody aboard. We'll just have to take as many as we can. My sister won't be able to come with us. We will be commencing the countdown shortly. Personnel in the upper levels, head for the evacuation area immediately. Kom det ett vargyl? I'm always the survivor. Ja, det gjorde det. Jag tänkte att det var det här de syftade till. Why, Wolf? Otacon, take care of the hostages. What about you guys? We got other arrangements. There's our ride out of here. Anyway, we're gonna have to sink that thing if the virus doesn't work. I should be going with you. You've got your job. We've got ours. You mean I'd only get in your way? Wrong. Only you can save those hostages. Got it? Right. Listen, the two of you won't be able to destroy that thing. Eliminate the enemy. That's your only option. Oh, cool guy, slow walk. Exakt så. Damn! Otacon, try to get as many hostages out as you can. It's a short flight to the shore, so don't worry about overloading the cam off. Leave it to me. Är det där som är Konami-koden? I repeat, personnel in the upper levels, head for the evacuation area immediately. I'm counting on you, Otacon. Hal, I miss you. Hal, I miss you. I miss you. I miss you. Ja, gud ja.
We're the same. För ni har glasögon bägge två. Both you and I. Jag kommer aldrig få pausa och spara så jag kan gå. Always. We only wanted to be loved. We were always waiting. Waiting for somebody. Somebody who would love us, but we were wrong. You can't wait to be loved. You have to go out and find it. 4 years ago, I realized that you can't just wish for a happy family. You have to make it happen. I only wish I knew that sooner. I learned that I could love. As you probably did. Emma. You think he's gonna be okay? He's tougher than he looks. Consider it done. Now, how do we open this thing? You can come out now. A ninja? Nej, jag trodde Hal var det. Hal var ninjan. Arsenal's going to take off. We still need you to take care of a few things. This time, don't fail us. Snake, what's this all about? Bedtime, Raiden. I wouldn't do that. You're changing sides now? Change sides? I don't recall saying I was on yours. Damn it. You! Ready for some shut-eye? Olgis! Twist! Gurk-Olga. Det är save. Saven ringer. Svara då. Are you reading me? Do you want to save your mission data up to this point? Save. Precis vad jag behövde. Det innebär att vi kör Mindfuck imorgon. Klockan 4 kanske? Typ. Mindfuck söndag. Klockan 4 imorgon. Då kör vi klart det här spelet. Nej, jag vill inte titta med henne. Nej. Sluta! Stäng av. Så. Vi ses imorgon. Håll koll på Discorden. Jag kommer skriva ut exakt tid där. Svampriket.se för övrigt om det är någon som vill hitta dit. Så, puss och kram. Hej!